man igång igen. Länge sedan man vloggade. Länge sedan man gjorde en film. Jag har varit sjuk. Och på semester. Abbe, training-dags. Vi har Abbe, broder från Stockholm, at TM, som här, ATM. Hur läget, Dragan? Kul att se dig! Grejen är att åka med bil och roadtrippa genom hela landet, genom alla länder. Exakt. Ha med oss grejer, ja. Utryckt, kanske tält, kanske... Allt möjligt. Kolla. Ja. Det enda är... Vi måste bara övertyga den här Swadin. Hörru, eller Kalle Zackrisson. Och om du inte sitter i bilen när du ser det här, då har det inte gått bra för oss. Hörru. Nu drar han iväg. Najan, i sin rätta miljö. Det är det han gillar. Utflykter och äventyr. Tack så mycket. Men nu fick jag ingen biljett, vänta här. Vänta. Bra träning, Abbe, fan. Ja, det var bra faktiskt. Abbe här, han visade perf-träningar, lite smidighetsträningar för en stel rådigt. Nu vi ska in mot staden och äta lite mat. Eller om vi ska äta hemma. Ingen vet. Hej, så vi skulle ta och äta, men det började regna. Så vi träffar en broder Haidar och åker med i hans lastbil. Ta den, Abbe. Nej. Jag tror aldrig jag sett en lastbil innan. Vadå? På en gång i Somalia. När vi fraktades till Sverige. Ja, hon väntar sig en lugn stund ute i löparspåret. Tack som fan, Haidar. Där. Nej, det regnar fortfarande. Det regnet bara slog. Och nu ska vi äta somalisk mat från Abdullas egna kök. Vad här som helst är jag. Ja, vi har lagat lite salat, råris, linsgryta. På väg bort från Sloa. Vad fan ska vi göra? Jo, vi ska bli upplockade av Kalle. Vi ska ut och hoppa lite. Och Abbe skulle jobba. Vi åt vår mat, vi har tränat, känns jävligt bra. Nu är det lite en aktivitet. Där ja, där kommer grabbarna. Hallå grabbar, tjenare. Där ja. Drifta lite, Elias. Var det kameraövervakning? Skojar de? Eller hur? Där är den. Jävligt hemligt ställe får man säga. Det var ett hemligt, men det är fortfarande svårt att hitta hit. Här har vi den. Långsjön. Har vi den? Det här är klippan. Är det typ 10 meter, va? 10, 7 meter.
Stiftmannen! Hampus, du. Jag kör med kameran, tänkte jag. Men nu står du sen gjorde du ner och du står under helt okej. Ja, ja. Alltså det är så... Okej, alltså inga problem. Du ska bara göra det saktare nu bara. Inte lika stressad. För att men jag det är tänker två varv. Jaha. Kalle gör två varv här. Helt slut. Och så kom det sol när vi drar. Nu hade det varit bra drönarshots fan. Då åker tillbaka. Vad gör de? Kommer Zacke? Zacke, ja. Man vet aldrig vad det blir. Hejdå.